Bra att jag började en andra videon hemma, så det gick så mycket fortare att filma den Harry Potter-videon. Men det kommer inte göra med den här. Nej, men ska du sitta och babbla om Harry Potter eller någonting här? Jag älskar Harry Potter. Jag ska. Nej, jag ska inte. Det var sant. Varför säger man så? Varför säger man så ibland? Ska jag? Fast man också ska jag. Hej och välkomna tillbaka till en ny video med min lilla syster. Josefin Ottosson. Min kanal så länkar i beskrivningen. Och där har vi gjort en video på paketroulette när vi öppnar de här grejerna. Exakt. Så att det är därför vi ska smaka på allt det här nu. För att vi kände att när vi öppnade allt det här roligt att vi måste göra det i en video. Ja. Och alla saker kommer ifrån Tasty America. Mm. Och din video var i samarbete med dem. Mm. Men jag kommer länka till deras sida här under. Och de har massa Harry Potter godis också. Så om ni gillar den här videon, trycker tummen upp. Så kanske jag gör en video där jag testar bara Harry Potter godis. Fatta vilken dröm. Men jag tänker att vi bara kör igång nu och smakar på grejerna en och en. Och säger hur mycket du tog. Och så börjar det. 1-5. 1-5 blir bra. 1-5. Yes, perfekt. Vi börjar med chipsen. Ja. Så två. Det är typ någon barbecue smak av gjord av potatis. Men dödskalle här utan jag tror att man dör. Man dör? Man kan dö. Det ser skitgård ut. Mm. Orange, jag gillar färgen, jag gillar orange. Helvete! Jävlar! Nej men gud! Finns det någon som kan äta de här som snacks? Mm. Alltså jag tyckte ändå att de var goda. Jag tycker om såna vissa starka chips. Men det blir för mycket ibland, tyvärr. Men de var goda, men väldigt, väldigt starka. Jag ger dem 3 poäng. Eller dessa 4, för de var ändå väldigt goda, förutom att de var så starka. Jag håller med. Men så shit, vad starka de var. Jo, det var de. Vi kanske fick ett extra starkt. Ska jag testa? Jag tror det är mörkare så jag kan hitta. Mm. Har vi någon brödrost här nere? Nej. Vi får rosta dem uppe sen. Mm, vi kan ta med kameran som en vlogg bara. Vi testar de här sist, för de här ska rostas. Ha, vad vill du att du smakar på nu? Någonting mjölkigt. Ja. Men hur mycket maten gav du? 4. Ja, 4 också. Okej. Ja. Vi kan ta... Jag vet inte. Ska vi ta den här? Mm. Då tar vi Twinkies. För jag har smakat de här i typ rött, tror jag. Jag vet inte om det är typ rött i. Eller om det var röda med något i. Men de här är... De här vi delar på henne, tar vi. Vi kan inte dela. Vi delar ändå. Ska jag lägga undan när jag smakat det, eller ska vi... Ja, gör vi. Varsågod. Tack. Så de ser ut så här, med någon vit gegga i. Det är som muffins med gegga, jag tycker de är skitgoda. Mm. 5. Mm. Ja, de är ganska goda, men... Jag vet inte om de är jättegoda. Mm. Jag ger dem 3. Okej. Okej. Nu är det jag som bestämmer. Så, då tycker jag att jag ska testa de här Oreo med... Mm. Ja. Det är såhär Game of Thrones tema. Tema på typ. Åh, vad spännande. Jag är inte speciellt med dem. Jag tror bara att det är att den har ett annat mönster på. Jag är inte van med att ha sådana här långa dagar. Jag har lite ett problem. Okej, ja. Jag tror det ska vara, ja precis. Och baksidan också annorlunda. Mm. Jag tror det är typ någon varg på den. Men den smakar vanligt. Är det sant? Men var det en varg på den bak också? Den smakar vanligt. Mm. Ja. 5, för jag gillar Oreo. Mm. Mm. 5. Ska
Lägg på pappret igen. Det går inte. Nu är det du. Mm-hmm. Får du välja? Mm, mm-hmm. En orange. Ta den då. Ett och tre. Jag gör den. Fem. Men de är inte så sura. Ja, men lagom. Det är så extrem. Ah. Ah. Då väljer jag den. Jag tror inte jag smakar dem här innan. De är så sura så jag packar en och en här. Eller jag vet inte om det är därför. Vad skulle hända om de inte var packade än eller nu? Att påsen frät sönder. Jaha. Men, Sanna. Du får dö. Ja, den var ganska sur. Mm. Inte bara ganska, den här... Alltså, den var så sur att du så skakade ögonen. Mm. Men den var ju god. Mm. Den var god. Jag får fyra då. För den var ju väldigt god, men den var väldigt salt. Tre på en och med. För när det sura var borta var det inte någon speciell smak på det här liksom. Nej, men gå bort den gröna. Vill du smaka på detta? Nej! Mm, det är du. Åh, kan vi ta... Ja, vi tar med Nerds då eller? Mm. Vilket ska vi ta? Ska smaka alla färger? Mm. Okej, här är Wildberry Fruit Soundwaves och Peach. Och du har Tropical Punch och Raspberry Frambois. Den är blå. Mm, kolla. Nej, jag vill ha mina blå. Mm. De har smakat sådana godishalsband, gör de inte det lite? Gud, jag skulle vilja säga det. Men jag tycker de är goda. Mm. Men jag vet inte vilken som är goda. Nu ska jag smaka på mig. Mm, jo. Men goda. Mm, men jag tycker att den orange var ganska god. Mm, jag tycker den orange och mörkblå var godare. Mm. Den här var godare än den. Mm, den var godare. Oj, här flyger det. Oj. Men den här går inte att stänga ju, vad det gjort så. Jag tar sönder lite. Men, ja. Yeah. Så. Okej. Okay. Vi tar varsin klubba. Typ. Mm. Det finns olika. Men är de hårda? Ja, det är de väl. Smaka på diskmedel. Nej. Smakar. Smaka diskmedel. Eller alltså, inte för att smaka diskmedel, men ni fattar liksom diskmedelskänsla. Kan den här ha någon smak? Nej. Vänta. Det kan vara typ blåbär. Får vi smaka dem här med? Nej. Det var lite jobbigt att äta den här fyrkantiga. Ja. Det var inte så... Alltså det var väl inte jättekul. Det var svårare att äta och den... Men alltså själva smaken på den var inte helt okej, tror jag, men ja. Inget så jättespeciellt. Den här smakade diskmedel. Ja, den här smakade lite diskmedel, ja, i alla fall. Diskmedel. Mm. Kommer du smaka nu? Du kan välja. Kan jag välja? Nej, chips! Ja. Den andra chipsen. Pringles. Honey mustard. Vad var det? Är det honung och senap?
onsdag senare. Är det inte det? Jag tror det. Den luktar inte så jättegott. Tycker inte jag. Men jag tror att det är honung senare. Är det sant? Jag tror det var honungsmustasch. Det var inte så hemskt. Ja. De var ganska goda. Mm. Ja. Om vi hade gått ut och kollat på Harry Potter. Mm. Och vi hade haft en... ett sånt framme, den då hade jag tagit ett par stycken. Ja, jag hade också tagit, den hade nog tagit slut. Mm. Fyra spelar man det är ju inte tre. Tre. Bara tre tror jag, det är absolut inte mitt första val av chips. Jag hade nog hellre tagit de starka. Nej, den här. Kanske fyra. Jag tror fyra. Nej, den får tre. Okej, okay. Nu. Jag vill smaka på den här. Jack Daniels choklad. Kommer den smaka whisky? Mm. Var det inte så här mörk och bara lilla mörk? Nej, just det. Oj! Mm, vad är det där? Åh nej! Jag har en tanke. Det är whisky i. Det ser ut så här. Det är någon form av likörliknande grej i de här bubblorna. Så att förbered på att man kan spy om det är så. Är det sant? Oh my god! Det var fucking whisky, det var ju typ vatten i. Ja, jag sa att det var whisky, men hallå, du måste smaka den. Gör den nu. Ta in hela tugga en gång och spotta ut. Det rann ju, det var därför jag fick panik, för det rann ut. Men snälla, jag vill inte, Sanna. Jo, Sanna, snälla. Jag ringer mamma. Ring mamma. Jag ringer mamma och säger att du tvingar mig dricka alkohol. Mamma, mamma. Det gör ingenting, du är 18 år. Ta den nu. Jag vill inte. Jo, Jossan. Videon blir för lång, vi måste bli klara. Nej, jag kan klippa videon. Smaka på den där. Snälla. Jag vill verkligen inte. Men tugga bara så här spotta ut, snälla. Kom igen nu. Jag äter de här små så länge. Står i papperskorgen då, gör. Mm. En tugga. Ja, bara kan kanske. Mm. Jag känner åh! Varför är ni vaken? Då får du välja något. Gärna något godare den här gången. Ja. Ja då. Jag tycker vi tar typ någon av de här. Finna. De här ser asgoda ut. Mm. Öppnar vi båda? Ja. Vilken smak. Jag behöver lite smakare. Vilken är den där? Berry berry är detta. Och detta så. Är... Sånaten. Nej men det här står det. Rainbow. Rainbow, yes. Nej, jag fick ingen såna. Ja, där var den. Oj. Är det här? Ja, det var ett snöre med såna nerds. Den kombon var inte... Jag gillar de här nerdsen, men den här kombon var inte en dröm. Den blå var bättre. Mm, den blå. Men jag gillar den där, men jag gillar den. Nej. Mm. Men ändå fyra. Inte äckligt. Mm. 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 Nu vill jag smaka på den här otäcka chokladen. Ja. Med en sån här otäck hund på. Jag tyckte den såg lite otäck ut. Oj, här låg inte den här. Jag har den legat på golvet. Jag äter saker som ligger på golvet. Jag har inget problem med den. Ta den nu. Inte på toalettgolv, där drar jag gränsen. Mm. Nej, det var okej, det är lite mörk choklad. Det ser inte ut på något speciellt sätt. Ge mig en ruta. Mm, jag får ta. Oj. En mörk choklad. Jag gillar inte mörk choklad. Men det var inte så hemskt en gång. Nej. Smakar lite blockchoklad, gör den inte det? En blockchoklad. Som man har bakat, alltså mat.
Choklad eller vad säger ni? Jag vet inte. Men, den var inte god. Nej. Jag gillar, fast gillar man mörk choklad så absolut, den är säkert jättegod. Men jag ger ju den typ en etta, för jag tycker inte om mörk. Jag ger den en trea. Jag är inte så mycket emot mörk choklad. Nu är det. Jag tror jag glömde betyg såhär. Ja, just det. Jag gav, jag vet inte heller, 4 sa jag nog. Ja, jag säger nog också 4 eller 3. Ja. Tog upp en till samlare på mig från labbet. Okej. Men det är ju smuts på bordet, Sanna. Ser du det här? Det är smuts på bordet också. Du slickar. Nej, lägg av! Okej. Nu är det du. Ja, gud, vad finns väldigt sådana här på. Vi tar den här. Rep. Rep med jordgubbssmak. Vi delar på henne, men inte på henne. Eller varför snålar vi? Ja. Jag tycker det var ändå lite god. Det finns väldigt roligare godis. Men 4? Ja, 4. Inte bra. Det är alltså M&M's med jordnötssmör. Gillar inte jordnötssmör egentligen. Jag gillar, alltså det är okej. Fast de har gått. Det var nog ganska gått. Ja, men 4. Får du mig? Ja, du får 4 nu med. Ska vi gå upp här till köket och äta de här? Sätter vi dem i köket. Och sen kommer vi tillbaka och ser vilket som har gått. Smaklig måltid. Så då har vi rostat de här då. Du måste äta för chokladfyllning i. Den var goda. God. Men inte godaste. 3, 4, 4. Ja, de får en 4. Så, då har vi smakat på allt detta godiset. Eller fikat. Där. Så att nu får du välja någonting du tycker är godast. Du vill ta ett till chips eller? Ja. Nej, vad men, tyckte du var godast? Jag tycker de här. Har de väldigt bra. Men sour patch. Alltså, jag bara får välja en sak som jag skulle vilja ha. Då är det för att jag gillar fika mer än godis. Så, jag ska säga de här. Sen, annars skulle jag nog säga de här starka chipsen. Faktiskt. Jag gav 4 då, tror jag. Jag kommer inte ihåg nu med de här. De här går med. Alltså, det är mycket gott. Men, om jag får välja en sak bara. Om jag skulle få en jättestor låda med bara en sak. Du får en jättestor låda, då får du bara välja en av dem. Då är det bara en låda med sån här. Vad är det? Ett spöke? Vad är det? Men ser du det? Och det andra så visar du det. Jag vet inte vad det är. Ser du det? Ja, men jag vet inte vad det är. Men det finns inget om bakom oss. Men just om det är på kameran. Nu är det utav ditt ansikte också. Okej, men det var gott att göra den här videon. Gott, man brukar säga vad kul. Det var gott att göra den här videon. Vill du vara med och testa Harry Potter-godis med i en sån video? Jag menar. Alltså, jag har kvar, du vet den där grodan jag fick av den en gång. Jag har kvar den. Hur länge sedan var det jag fick den? 3 år sedan. 3 år sedan bara? Jaha, den är jag kvar i alla fall. Vi smakar den. Men i alla fall, gilla den här videon om ni vill att vi gör en video där vi testar Harry Potter-godis också. Och glöm inte att gå in på Jossas kanal och kolla på paketrouletten där vi öppnar allt det här. Och det är även mer saker i drickor och lite andra grejer där också. Men vi vann ju inte allt så att säga. Nej.
Men hejdå, glöm inte att prenumerera bye på våra kanaler. Hejdå.